Die Regierungen Schwedens und Norwegens sind wegen möglicher russischer Spionage in der Nordsee in Alarmbereitschaft. In einem Dokumentarfilm nordischer Rundfunksender wird Moskau beschuldigt, in der Region Daten über kritische Infrastruktur zu sammeln und Sabotageakte vorzubereiten. Det här bekräftar det vi har vetat under lång tid, att Ryssland inte bara nu är ett akut hot mot Ukrainas säkerhet och fred och frihet, utan också är ett latent hot mot andra länder i vår närhet, inklusive oss själva. Och som sagt, det är inget nytt för oss, utan det är för detta vi dimensionerar den svenska försvarsmakten. Och sen så händer det ibland händelser som kräver att vi agerar tillbaka, men det kommer jag inte gå in på just nu. Russland bestreitet die Spionagevorwürfe. Kreml-Sprecher Peskow fordert stattdessen mehr Aufmerksamkeit, was die Ermittlungen zu den Explosionen an den Nord Stream Pipelines betrifft. Эти средства массовой информации упомянутых стран, они ошиблись в своем расследовании. Они опять беспочвенно предпочитают во всем обвинять Россию. Мы предпочли бы, чтобы они больше внимания уделяли теме террористического акта на северных потоках и теме необходимости прозрачного, срочного и широкого международного расследования этих беспрецедентных террористических актов саботажа. Im September 2022 war es zu Explosionen an den Gasleitungen Nord Stream 1 und 2 gekommen. Die Behörden gehen von Sabotage aus. Bis heute ist unklar, wer dafür verantwortlich ist.